Clinace Women Corrective Serum är ett ansiktsserum för den lite mer mogna, orena huden. Den här serumet kommer arbeta på talgproduktionen, kommer arbeta på orenheter, men också jobba på att förfina hudstrukturen och bygga upp kollagen och elastinnivåer, vilket man gärna vill ha hjälp med när man har en lite äldre oren hud. Kombinera gärna Corrective Serum med nattkrämen i samma serie.